är ful, så. Så hade jag tagit med. Jag älskar dig. Låt lite för fan. Det är ful. Och käften. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Din fula. Jag älskar dig, Linus. Jag älskar dig. Jag är ful. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Det är ful. Det är fult, förstår du. Det är ful, så. Hör du? Linus och han var ful. Hämta några hårdare slå. Ta bordet då för fan. Jag älskar dig. Och käften, du är ful. Jag älskar dig. Kom igen nu, dra på honom lite. Jävla fan. Du är ful. Och du är fula fan. Va? Halv ska ni vara där uppe. Vad mys. Då har han kepa. Okej, halv. Han bits. Du kan knälla nu då. Bits. Hur mycket klockan? Jag älskar dig. Nej, klockan är 10. Och så vet ni, när ni sitter där på information så är det ingen bråk och spill. Nej då. Nej, Yes. vi ska inte behöva skämmas några eller? Det är ful. Kom igen. Det kommer den. Det är ful. Jag älskar dig. Du är ful. För vem? Aj! Ta hans skor då. Nej. Åh, Linus. Låt lite då. Jag älskar dig. Nej, du är ful. Jag älskar dig. Du är ful. Jag älskar dig. Nej, du är ful. Jag älskar dig. Klockan är iväg med nu så ni vet. Nu står jag illa varandra. Det går dit. Va? Linus. Linus. Polisen. Jävla skit. Försvinn. Åh, keps. Nej! Det är Brummer. Vänta. Ja, det är bra. Du, Åh, Linus. Säg ja, det ska jag göra. Nej. Säg ja, det ska jag göra. Ja, visst. På Linus. Vadå? Så jag ställer det bakom Joskin Tornado. Vem är det? Jesus Biden. Nej, tack. Bakom den Det här. kan Linus göra. Bakom den här. Nej, det är Shit, du glömde!